Under natten mot måndagen meddelade Storbritanniens Brexit-minister David Davis att han lämnar sin post. Ministern lämnade i protest mot de nuvarande Brexit-förhandlingarna. På måndagen lämnade sedan Storbritanniens utrikesminister Boris Johnson samma besked. Han var också en av de största förespråkarna för att lämna EU när britterna gick till valurnorna sommaren 2016. Även biträdande Brexit-ministern Steve Baker och Suella Braverman har sedan tidigare lämnat sina poster. Enligt tidningen The Guardian är anledningen bakom Boris Johnsons avgång att han inte håller med om premiärministern Theresa Mays planer om ett mjukt Brexit. Vid 16:30 talade Theresa May inför parlamentet om nya Brexit-strategin. As we leave the European Union, we will no longer be members of the single market or customs union, but we will seek a deep and special partnership, including a comprehensive free trade and customs agreement, and that is exactly what the proposal agreed by the Cabinet seeks to achieve. What we are proposing is challenging for the EU. It requires them... It requires them to think again, to look beyond the positions they've taken so far and agree a new and fair balance of rights and obligations. Labours ledare Jeremy Corbyn kritiserar regeringen för senaste tidens turbulens och han ger Theresa May skulden. Corbyn tror att allt fler tappat tron om att den befintliga regeringen kan genomföra en bra Brexit. Även andra parlamentsledamöter inom Theresa Mays konservativa parti har kritiserat Mays förslag då de anser att det inte är ett riktigt avslut med EU. I ett uttalande meddelar en talesperson för Downing Street att Boris Johnsons beslut att avgå har accepterats av Theresa May och hans ersättare kommer att meddelas inom kort.